Gunnar Hökmark, du är Nya Moderaternas första kandidat till Europaparlamentsvalet. Vem är du? Ja, jag är Gunnar Hökmark. Jag är, som det hörs, lite skåning, men också lite stockholmare. Och är ledamot av Europaparlamentet sedan 9 år nu faktiskt. Jag är lite mer till och med. Vårt huvudbudskap i valrörelsen är vi tror på Europa. Vad betyder det för dig? Två delar. Det vill säga, det ena är att det finns väldigt mycket av alla de problem eller möjligheter som vi har här i Sverige som vi bara kan lösa genom gemensamma beslut. Och de gemensamma besluten de påverkar situationen här och förutsättningarna där, i Danmark eller i Spanien. Men de är lika viktiga här även om de är viktiga där. Och det är ibland en feluppfattning människor har när vi tänker och talar om EU, att det är liksom någonting som gäller där borta. Det vi gör här när vi talar om Europapolitik, det är själva verket politiska frågor som påverkar miljön, klimatet, förutsättningar för företagande, jobben. Och därför så är det viktigt att tro på att vi kan åstadkomma gemensamma lösningar. För annars kommer vi inte kunna klara många av det som är framtidens utmaningar. Varför blev du engagerad i Europapolitiken? Ja, för mig handlar det inte så mycket om Europapolitik utan det handlar om politik. Det vill säga de vägval vi måste göra. Jag är emot krångel och byråkrati. Oavsett om det är i en kommun eller i landstinget eller om det är i Sveriges riksdag. Jag är emot att man försöker motverka det som människor själva kan göra. Jag tror på att vi ska ha en fri rörlighet för människor. Jag tror att människor ska kunna välja själva. Allt detta vill jag se till prägla den politik som förs på gemensam nivå. För det är det som i sin tur påverkar den svenska samhällsutveckling. Så att Europapolitik är inte någonting som är där borta. Utan det är någonting som berör den här delen av Europa lika väl som alla andra delar av Europa. Du vill att Europa ska bli en ledande global kunskapsekonomi. Vad behöver komma på plats för att det ska bli möjligt? Det är så måste vi samverka mycket mer när det gäller forskning. Se till att skapa gemensamma forskningsprojekt av de väldigt skickliga forskningsinstitutioner som vi redan har i Europa. Så vi får den där extra effekten, vad man vill säga, turbon i forskningen så vi kan bli ledande. Det är så måste vi se till att skapa det bästa företagande klimatet så vi får alla de nya innovationerna att utvecklas här. Och det är så skulle jag också vilja att vi får en gemensam telekommarknad. Det låter väldigt tekniskt, men egentligen se till att vi öppnar upp för att vi är ledande när det är bredband och internet. De högsta hastigheterna och de bästa kapaciteterna. Därför att då kommer du också få mest utveckling av allt det som rör måndagens företagande. Varför ska man rösta på Nya Moderaterna den 25 maj? Därför att man vill ha frihet, öppna gränser, en ständig kamp mot byråkrati, bästa förutsättningar för företagande och nya jobb och ett starkt Europa som kan hävda demokrati och frihet. Där är vi de starkaste och vi skiljer oss och vi gör skillnad.